Hjärtligt välkomna ska ni vara. Ikväll ska vi få ta del av en illustration av det mycket berömda litterära verket Tristan och Isolde. Det här är en historia som tar plats under medeltiden och mer bestämt under 1100-talet. Mycket hårda strider tar plats mellan engelsmän och irländare. De två personerna som vi ska få följa är Tristan och Isolde. Tristan är en trogen vasall till den engelska kungen och Isolde är en dotter till den irländska kungen. Vi kastas rakt in i en svår strid någonstans ute i skogen mellan engelsmän och irländare. Mycket nöje! Jag, Tristan, kommer aldrig be om nåd. Tristan! Det är irländskt stål. Måste vara förgiftat. Vi måste hämta de andra så vi kan göra en havsbegravning. Efter, som ni såg, en mycket lång och tuff strid så stupade till sist Tristan. Han var avrättad med ett svärd gjort av valyriskt stål och förgiftat med drakblod. Hur det här drakblodet skulle påverka Tristan kommer ni snart att få se. Det som skulle ske härnäst var att Tristan skulle begravas till sjöss enligt de engelska traditionerna under den här tiden. Man gjorde alltså så här förut att man begravde kämpar som hade stupat i strid till sjöss. Man skjutsade ut dem på en flotte eller en båt och lät dem flyta iväg ut mot horisonten. Vi ska nu få se vad som hände med Tristan. Men gud! En människa! Han måste ha flytt i land! Jag måste hjälpa honom! Vart är jag? Vem är du? Jag är Isolde. Och jag hittade vid stranden, i Irland. Jag har ingen minne av den händelsen. Men en sak är säker. Jag vet att du har fångat mitt hjärta. Jag känner redan kärleken mellan oss. Vem är du förresten? Tristan.
Jag heter Tristan. Jag borde lämna dig här så du får vila. Nej men, ett svärd! Oj, vilket mäktigt svärd! Men gud, vad är det här för någonting? Men va? Made in England? Det här måste jag visa för kungen. Ish Majestät, jag har någonting att visa för dig. Låt höra. Ta en titt på det svärd som jag hittade på stranden. Vilket vackert svärd. Nej men, Ish Majestät, kolla på andra sidan. Gjord i England? Det här måste betyda att vi har en engelsman i landet. Sprid ordet. Den som hittar honom belönas med rikedom. Ska ske. Ursäkta att jag stör, Isolde. Vi är här på order av kungen. Det är så att det är en lös engelsman i landet. Har du sett något? Åh, oh, oroande. Jag har inte hört något, tyvärr. Men, jag ska vara på min vakt. Okej, okay. Tack så mycket. Låt mig veta ifall du ser någonting. Tack, tack. Åh, Tristan. Skönt att se att du mår bättre. Ja, jag mår bättre nu. Men jag tyvärr jättedåliga nyheter. Du är efterlyst över hela landet. Och det är en stor summa pengar för den som hittar dig. Vad kommer hända med oss? Vår kärlek är stor nog att täcka över land och vatten. I så fall så vill jag ta farväl. Jag får nu Isolde. Och kom ihåg, vår kärlek kommer räcka ändå. Ja. Tristan fick nu lov att fly landet. Och efter en mycket svår och tuff resa så hittade han till sist sin väg tillbaka till England. När Tristan sedan går för att se till sina gamla kamrater så blir de förbluffade. De säger, men herregud Tristan, hur kan du vara vid liv? Du stupade ju strid, vi begravde dig. Men Tristan förklarar då att drakblodet måste ha försatt honom i en tillfällig dvala. Det såg alltså bara ut som han var död. Men i själva verket så levde han fortfarande. Kamraterna blir självklart otroligt glada och tacksamma över att se sin vän i livet. Några veckor senare så utlyser den irländska kungen ett turnerspel. Där priset är ingen mindre än hans egen dotter Isolde. Den engelska kungen blir mycket intresserad av det turnerspelet och väljer ut sin bästa kämpe att delta i turneringen. Och vem är då denna kämpe tror ni? Det är ju Tristan såklart. Så Tristan deltar i det här turnerspelet ovetandes om att priset är inget mindre än Isolde. Tristan vinner senare detta spel och ser till sin förskräckelse att Isolde kommer nu få gifta sig med den engelska kungen. Tristan blir nu förkrossad och tänker, vad ska nu hända med vår kärlek? Tristan får senare reda på att prästen som jobbar åt den engelska kungen har framställt en kärleksdryck som är menad åt kungen och åt Isolde. De två som dricker av den här kärleksdrycken får evig kärlek. Tristan tänker då att om han stjäl den här kärleksdrycken så kommer han och Isolde kunna leva för evigt tillsammans. Och det kommer inte kunna finnas någonting som kan stå i vägen för deras kärlek. Tristan sätter planen i verket. Isolde, jag stal den här kärleksdrycken från kungens kammare. Om vi dricker den här snabbt så kommer vår kärlek aldrig ta slut. Nu kan vi leva tillsammans i resten av våra liv. Där är engelsmannen! Åh, min älskade! Jag kommer aldrig kunna leva utan dig. Mitt hjärta blöder. Och där var historien om Tristan och Isolde till ända. Historien fick, som ni såg, ett ganska tvärt slut. Och jag tror att de flesta kan lära sig någonting om det här. Spendera tid med dem ni älskar. Hitta på saker och umgås med dem nära och kära. Men man vet aldrig när livet får ett tvärt slut.